Come on, little Mary. Come on. Jönsson alltså, och hans bil är helrenoverad, skriver han, med mycket options. Om ni tittar lite extra på den så finns det mesta i optionsväg. Ja, jag vet inte. Vad är det du har? Om du räknar upp det, Jörgen. Bamperskal, spinners, falska avgasutsläpp, fenders, antenner. Speedminer, trottelhåller. Ja, det är det mesta. Det är det mesta, men det är ändå så saknar du någonting. Ja, en kompass och tröskelister. Ja, det är katastrof nästan, va? Ja. Men det är ju så, det är lite, ungefär som att samla frimärken, va? Man har hela Sverige 1942, så saknar man ett frimärke, då mår man inte bra. Det är ju, men det blir väl en Speedminer också, om jag känner dig rätt. Ja, du har det också, ja. Du har du tröskelister också. De är på väg, ja. Hjälp. Det är som du säger, det är en Impala 59-cab. Det är en vagn som idag, de kallar ju oss för raggare, och det här är ju en raggarbil, va. Men det är ju bara det att det är, en sån här är i stort sett två stycken Volvo 740 idag, va. Om man ska ha den riktigt fin. Så man kan ju hitta på vilka nödlösningar som helst att köpa Volvo. Ja, en spontan applåd, va? Ja. Han noterar att han har guldfiskar i strålkastarinsatserna. Det är väl ungefär en halv liter vatten i varje. Det är seriöst. Ja, det här är en klass för raggarbil. Om det var någon som undrar. Ska huvuden öppna? Oj. Jag vet hur det inte var med. Det var ju en handikappmotor i den här. Ja. Den kvalar in. Den är inte bytt olja på 10,000 mil. Ja, vad heter den glada ägaren? Jonas Wahlström. Anders Nilsson, han sitter och hotar. Ja, det var ett seriöst bygge det här. Ja, vi gillar speciellt en verktygslåda här, som vi inte sett innan. Det var en verkligen eminent konstruktion. Har du kommit på den själv? Nej, det är ju Anders Nilsson, smed. Ja, precis. Det ser ut som en smed har varit med ju. Ja, jag hoppas att du har dåligt oljetryck också. Nej, det är ingen fara. Oj, vad missnöjd jag blev. Nej, det är mycket elegant. Kolla instrumentbrädan. Ja, mycket seriöst. Har ni tagit lång tid för att bygga den här, eller? Nej, 3 veckor. 3 veckor? Ja.
Ja, ni fått jobba hårt. Jag noterar speciellt de avskålda vita sidorna och stuket. Har ni... är det öl i skuffen så att det här stuket... Det är det inte, nej. Det släggar, ja, ja. Blinkersarna hänger utanför. Har du några speciella... speciella detaljer som du vill påpeka? Som... Flamer. Sitkit. Sitkit? Alltså, sitkit. Han flöter. Ja, det var klart godkänt. Jag måste säga att ni ligger nu, vi har ju en raggarbilsklass här, och jag måste säga att det här var ett bygge som kvalar väl in. Ja. Ja, ja. Sven-Olle för president också. Ja, det är hårda bud i Mellansverige. Ja, då ber jag för att tacka er så mycket för er. Säger Kristianstad. Ja, det är ordförande i Kotjaklubben, han bör väl veta. Det är en härlig vagn med de här kromade listerna över huvuden och indianen. Pontiac har ju alltid varit en välstylad bil med lite mer glitter och glamour än Chevrolet, kan man väl säga. Framförallt där indianhuvudet, det är väl även upplysning i det, va? Ja, det syns tyvärr inte på dagen. Ja! Johnny Nilsson alltså ifrån Strömsnäsbruk med sin Pontiac Chieftain, 2-dörrars hardtop från 52. Han har en kylarräcka. Och det är en hyvelbänk, alltså en sexa sidventil i den här. Som spinner som en katt. Och han går alltså i 50-talsklassen. Innan prisutdelningen, och det är de här mopederna och allt möjligt. Har vi fått fram en stridroll också? Annika Wahlman från Lund äger den här bilen, och ni som kan lite historia vet att Annika faktiskt vann den här bilen i fjol. Och det är inte dåligt ju. En lycklig vinnare. Men icke desto mindre så är det en Ford 32a, trefönsterskubé med skeva 37, fyra stycken Weber 45 mm förgasare och en Superbell framaxel och en Jaguar bakaxel. Det är du som springer här, lille Jön. Vi tackar dig för hjälpen nu, va? Ja. Ja, det låter bra. Hur gick ni? 400? Du hann aldrig se mig. Ja, det gick nog fort då. Ja. Okej. Åkt upp och ner, ja. Renoveringen påbörjade 88. Den är helt originalskick, intagen från Kalifornien. Lackad av SA-lack i Vissefjärva till och med. Ja. Ja, är du själv som har utfört renoveringen? Jaha, bilen var väl fint med en matt Kalifornienskick, antar jag, när du fick hit den? Ja, den var påbörjad lite renovering som var i stort sett bara grundad när den kom. Ja, och då har du lackat om den och plockat ner den. Prisutdelning och alla ceremonierna från prisutdelningen och dragningen av tvn och hela medeliten, 2:30. Då har vi fått fram en... Chevrolet, som du säger i Amerika. Det där, det är alltså inte den lyckligaste, för det är Palan som är lyxmodellen på det här. Det är en som Belair Coupé 58 med 348. 348 är alltså bilen med de kubiska, eller motorn med de kubiska ventilkåporna. Och kan gå givetvis i 50-talsklassen. Kom det en midi? Ja, ska vi rappa på, grabbar? Jag tror inte han har en chans. Det är en kul bil, men vi har, det är hårt. Det är alltså Johnny Andersson här ifrån Hörby. Och du, vi ska få en ny speaker här en liten stund, så att jag kan gå och ta lite bilder. Det är Kate Eliasson, en av eldsjälarna i American Car Club Sweden. Han åker runt och besöker våra större American Car Club. Det är det värre
Eriksson är från Ystad. I en L3. Och det är en 71 och den kommer gå i... Ja, inte så många av dem här idag, ser jag. Nästan så glidare, lite större jag som förstår. Som sagt, går i anmälklassen Hot Rod. Ägaren heter Christer Mattsson ifrån Ystad. Bygget är en Ford Roadster 31. Lite udda maskinen här, en Chrysler 318. Chrysler-låda också. Tillverkar på ett stampat jordgolv i en gammal smedja. Det är nästan en liten applåd, tycker jag. Är det alldeles... Jo då, det är super. Smedjanstampat jordgolv. Du har en annan kompis där nere som har byggt på kadettframvagn. Någon gång tror jag ni var två stycken. Jo, jag hade också kadettframvagn från början. Men så har jag då gjort ny individuell framvagn i vinter. Det är klart bättre förstås. Jo, det ser lite bättre ut också. Tack så mycket. Hej. Där går min glidare på väg in. Ett ganska svårrenoverat märke, vad vet. Det är Soto 61, där varken märket eller årsmodellen gör det lättare än att göra den här typen av fordon. Tillgången på reservdelar är verkligt svår. Ägaren heter Mats Andersson. Och är med klassen 60-69. Fordon är bara tillverkat i 911 exemplar. Och i rullande renovering. Var har du fått tag i den här någonstans? Jag har köpt den av en polare i Söderstad. Har du funnits här i Sverige sedan den var ny? Nej, 79 inte säga. Okej. Nöjd med bilen annars? Ja, kan jag. Så att du inte grejer den? Ja, det är det. Det är inte så jävla lätt. Det är kul att ha lite udda vagn också. Tack så då. Nej, det är bra. Vad som är det han gillar? Vad vill du ha? Här har vi en punk, jag tror. Jag tror det var Bengt Andersson är från Ystad. En Laurentian 56. Inte heller helt rätt att hitta delar till, förstår du? Nej, det är det verkligen inte. Lagt ner mycket jobb på den? Jag sex inte och halv år, förlåt. Men han var ganska fint skick innan då, förstås. Nej, det var han inte. En gammal Sverige såld bil. Målet av sin 56, så att... Ingen koll kvar med andra ord. Nej, en gammal raggarbil, så att... Den har varit mycket dålig. Gammal kut för går sig inte så lätt. Bilen är tillverkad i 750 exemplar. Nysåld på Gotland. Måste ha varit en ny bil på den tiden. Utrustad med kontinenter. Yeah.
Har vi fått titta till koppen? Ja, jag har ju inspekterat koppen. Är ni färdiga eller har vi någonting mer att visa upp? Ja, oh, han där. Han ska av nu då. Ja, kom igen. Är han fisk? Ja, ja, ja. Ja, nästa vakt. Ska vi baka på? Ska vi stå upp i kön hela vägen nu? Vem är det? Tack er. Får vi en småländsk bekantskap här på sin 55 Grand Victoria Skyliner Plexiglas. Tack ska du ha. Det är Roine Sutland. Det är Sutland. Bilarna oftast hade på 50-talet, det var en sån här ljuvliga, härliga färg. Kan ni tänka er Volvo 740 i den färgen då? Herregud. Ja, det hade jag. Buller från en 5,5 liters V8. Ja, då får vi ta en picka upp till. Och vi börjar till slutet på vår kamp. Swedish Legion Association och de har sin stora årliga träff den 15 juli i Västerås. Ja, får vi fram en street rod, T23 här på slutet och sen har vi bara en bil till sen är vi färdiga. Ja, närbild här. Sen ska vi få vårt sekretariat här, lägga samma poängen. Sen lämnar vi bedömningen här. Ja, det är bra, det var det, det var det. Också en sentida. Ja,
Ja, det är, vi får ta Speed Machine på den här också. Ja visst, det är en oerhört svag hemskalning där. Håkan Nilsson ifrån Asarum. M21 låda 10 bultar, 4-10-85 till 1987. Nej, mörk. Den är ju helt av blålackerad i motorn och undertill. Hur får du Reddersen att bli så fin? Har du kört mycket med bilen? Du har precis lackat dem. För de är precis, det brukar ofta vara att när man gör i ordning sina grejer för sig. Ja, jag gör här. Då ska vi igen. Första priset är den här radion. Ja, och ni måste vara över 15 år, va? Tyvärr. Vi ska hålla... Ja. Ihopa, 6, 7, en till. Ska vi ha 8, så 2, 4, 6, 5. Ja, då har vi 8 man. Det låter jättebra. Kan ni para ihop 2 och 2 så vi kan köra lite... Nej, det är inte svårt det här. Vänta nu, kan ni ställa här borta så ska vi ta och plocka fram. Ni ska köra lite... kan du ta fram mig? Ja, så vi kommer köra runt. Vi tar och tar isär dem, va? Då välter de inte så lätt. Vi ska köra ner här, va? Runda vända ner dem så kör tillbaka över linjen här, va? Och först vinner. Kan vi ta över den också? Ja, du ska korta den där. Oj, oj, oj. Ni måste köra runt om den. Ja. Ja, det är på väg mål. Nej, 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 nej. Det är hitåt. Hitåt. Nej, ta det lugnt. Ja, det är rödvitt. Det är rödvitt som vinner. Ta det lugnt nu. Oj. Jag är lite försiktigt hit. Va? Det var Asarums premiärklubb som kom i semifinal. Ja, låt dem. Ja, det är fullt uppställt. Det är hårt. Akta nu, akta. Få in ni som står här ute. Ja! Mot Mugovic. Mugovic! Nej, det är det släkt med Moskvic? Ja, det är rätt. Kom det här för helvete. Birgitta Dahl, två tack. Ja! Klara, färdiga, gå! Hej, jag beskriver dig! Ja! Oj, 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 det blir kapsis! Ja, det är det, ni får hjälpa den stackaren här. Ja, spar på batteriet nu! Mögovic, ja. Mot Skeva. Ja, var kommer du ifrån? Ystad, var kommer du ifrån? Ystad mot dig, och Sydskåns derby, va? Här uppe, herregud. Ja! Då, vet du, ställ er på andra sidan för att ta en bild. Herregud, hoppas hon kör långt ut till barnen då. Ja, okej. Hålla med då. Nu så. Hålla in där borta, stå inte ute på banan. Vi är dåligt försäkrade här. Klara! Det är två varv nu. Två varv, vi ska runt omkring här. Det är final. Klara, färdiga, gå! Ja, det gäller att hoppa på för mycket. Här var ett varv på gul bil. Ett varv till, ett varv till. Oj, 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 oj. Akta! Vad är det som händer nu? Oj! Det är ett varv till! Nej! Oj, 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 oj! Ja, det är fast! Ja! Applåd för vinnaren i Monsterway! Oj, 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 oj! Då får du ta det lugnt. Då räcker det.
lap, one lap to the Coke bottles. Do not hit the Coke bottles. You're disqualified. You're dead. Okay? Dola, Thalia, go! Ja, då har vi första sätt. Jag sa avgörelse. Du ska upp på sånt här. Ja, lycka till. Klara, färdiga, gå! Ja, det var akta er. Nej, ni går ju bakom här. Ja, det var något. Applå. Du tar mig gången till du uppskattar. Ja, akta er. Ja, vinnare, nej, sån. Ta, färdiga, gå! Okej, okay. Det var semifinal. Det är ni två kvar också. Två mål dödsspel utåt. Klara! Färdiga, gå! Akta er nu där, gå in där nu! Klara, färdiga, gå! Färdiga! Nej, det är två varv! Du ska bara förklara reglerna, ni kan inte bara sticka så tillbaka igen här nu. Och så inga armbågstacklingar va? Knäningar? Ingen boarding, ingenting sånt. Om jag ser det så, men annars får jag göra det. Okej, klara! Färdiga! Gå! Då blir det en finalkörning här också. Kom igen, vi kör den direkt. Jo. Jag ber ju mig ordet reglerna. Klara, färdiga, gå! Ja, nu är det en tajt final här! Hej, vi går på en tacka! Ja! Det är den där. De jackorna ska också fram hit. Är det kul det här eller? Ja. Ja, då sköt det. Mm, kan ni ordna? Ska du ha en kram? Ja. Ja, det är fint. Och sen blir det en jävla riktig raggarkram sen. Jag fick det priset där. Du får... Va?
Det är limonad. Ska du ha limonad? Ta en limonad där då. Ja. Ska ni... Nej då. Vilket väder vi fick idag, va? Och grattis. En applåd för Christer också. Han har kört ifrån Ystad med sin öppna hårtråd. Och slutligen för... Grattis. Samma storlek, det är gott. Ja. Oh, nej men. Kör.